rytmen att lyssna på lördagskvällarna. 9 veckor med bokcirkeln i sommar. Sommar, ja. Det är då det ska ske. Den där fullkomliga storläsningen. Frossandet i berättelserna. Förälskelsen i bästa boken. Vad ska vi läsa sommaren 2014? Ja, här på Lundströms bangar vi inte för sådana stora frågor. Vi har svaren nästa vecka. Då flyttar vi till Kulturhuset.